så var det en Hinrik som hade en skuta och skeppa kalk. Han är den första som förekommer i den så kallade skotteboken. Man pratar om att betala förskott idag, men skotteboken, det var Stockholms stads utskydd. Ytternäs och Dalkaby, åtminstone de kan vara jättegamla. Alltså. Där finns det också gamla gravar och som kyrkan, och då är den ju väldigt gammal. Jomala kyrka. Men Västra Ytternäsvägen, Västernäsvägen, den är från 1930. Skola i Godby, köpte den, plockade ner den och så byggde man istället, den var i två våningar, så fick man istället en lång envåningsbyggnad av timmar. Alltså till navigationsskolan som låg uppe på backen, var det nu blir, ungefär här. Och varje måndag klockan 12 så släppte man ner ett klot. Man hissade upp ett klot 5 minuter före 12 och så släppte man ner det, ett så kallat jämnt klockan 12, ett så kallat tidsklot. Och då Helle Hellberg, författarinnan, berättar, hon bodde här nere på, jag pekar åt rätt håll, här nere på Parkgatan. Hon sa att då satt ungarna, stans ungar satt här och tittade, och så fort när klotet föll så sprang alla hem åt varsitt håll så fort de kunde. Och kunde berätta åt mamma att nu skulle hon ställa om pendylen, att nu är klockan 12. Det här är Korvgörans hörn, det här alltså. Nygatan. Så att från den här punkten här och till Korvgörans hörn så bygger man en ny väg så att den ansluter till gatunätet. Den här konstnären, August Jansson hette han väl, Anders August Jansson, han stod väl ungefär där Korvgöran finns idag. Ja. Kanske lite närmare. Ja. Ja. Och titta norrut. Och måla det som han kallar på målningen till tullfoten, eller norra tullfoten.